här med att vara cirkelledare, det har gett mig många nya vänner. Och jag har fått en stor inspiration i uppgiften och glädje. Och jag tror också att det har berikat många andra områden i vår livet och samvaro med människor. Bilda har bidragit med studiematerialet där vi också har fått studiecirkelledarhjälp. Vi har också fått vara med på olika studiedagar, utbildningsdagar. Där vi har blivit bjudna både på resan och maten. Och så kommer vi hem med en massa nya idéer som vi kan verkställa och fortsätta jobba med. Så det har verkligen varit roligt att ha ett studieförbund bakom sig i den här verksamheten. En dator. Ja. En pennvässare. Ja. Ett suddgummi. En pojke. Vad bra, det var nästan alla. Ja. En och ett ord. Det är inte lätt det där. Bilda har ju betytt oerhört mycket för den här cirkeln. För det var tack vare Bilda som vi kunde starta. Men Bilda lovade att vi kan ställa upp med materialet. Utan Bilda så hade det bara blivit en liten grupp på ett par, tre stycken. Men nu har vi varit många tiotal elever under de terminer vi har haft. Så vi är väldigt tacksamma för Bildas stöd och insats. Vad bra. Då så kan vi. Tack för idag.